När jag var riktigt ung så tror jag att jag drömde om att bli rockstjärna, ja. Det gjorde jag nog. Jag vet inte varför jag ville bli rockstjärna. Jag tänkte mig väl ett ganska sjavigt liv. Ja, få hanka sig fram på lite olika pubbar och det gick lite bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag vill ju vara som folk. Alltså jag vill vara som mina vänner och som, alltså jag vill inte sticka iväg och liksom bli någon annanstans. Men och då är det svårt att liksom, för man kan inte bara heller jag kan inte bara ignorera att jag är den jag är. Vackraste stunden blir att hon är gång. Och allt var förbjudet. Och allt som vi gjorde den stunden vill jag göra om. För ekar i huvudet. Natten som kom sov du vaken och drömde om allt. Allt som vi kunnat göra. Om någon som vill ge dig värme när allting känns kallt. Om någon att beröra. Och jag kunde ha gjort vad som helst för att höra den tanken själv. Själv låg jag tyst i min säng. Jag var så frälst av den farliga branten. Jag liksom föll över kanten. Kom änglar, kom älvor, det börjar bli kallt. Graderna sjunker så fort överallt. Och det hjärta som skulle bli ditt på något vis, här fryser nu sakta till is. Kom änglar, kom älvor, det börjar bli kallt. Graderna sjunker så fort överallt. Och här står jag och badar såren med salt, medan allting fryser till is. Men den vackraste stunden i livet var den när du kom. Tack snälla ni! Tack så mycket! Nej, det är faktiskt 35 minuter kvar. Okej. Vi kör järnet. Vi vinner OS 100 meter. Ja, det som är det jobbigaste. Insläppen är alltid skitjobbiga och man går och är nervös hela dagen för det. Och sen när man kommer in där så bara allting släpper och så känner man hur hungrig man är. Och så kommer man på att nej, jag har inte ätit någonting sedan 7 i morse. Nej. Det var jag på toa senast. Jag behöver inte löpa. Gör ni det nu? Du får lätt gärna komma och spela. Här kan du ta kortet här. Då passar vi på med sånt här.
Här är mina skjortor. Tre likadana. Jävla jobbigt. Man måste ha någonting på sig. Åh, jag tycker skit. Tjena. Tjena. Jag tänkte kolla vilken klänning som kommer passa bäst i grann. Får jag välja? Jag tänkte det. Men det ska jag på min slispelning. Men ja. Jag tänkte att jag tar med den i alla fall. Och den här är... Den är liksom alla möjliga färger om man säger så. Vilket jag tänkte tog med som en liten säkerhetsåtgärd ifall ni skulle ha... Ja. Här är grön för jag tänkte du snacka om grönt. Och den här är bara liksom lite allt möjligt också. Vad snackar du om grönt? Men jag fick för mig att du snackade, du skrev att du skulle ha en grön skjorta och att du skulle ha en grön klänning. Så såg jag att det här är blått på er igår. Jag tror att du skrev grön. Lunda, nej, jag har inte det kvar. Men jag kan inte ha skrivit grönt. Det kan jag inte ha gjort. Jag har vetat blått hela tiden. Ja, det är kanske jag som var. Men det spelar ingen roll. Det där funkar väl allting. Ja, men vi får väl se. Det kanske blir den där då som är både grön och blå. Ja, visst. Ja, det är jobbigt med turnépremiär. Absolut. På premiär så har ju alla lite samma premiär. Eller liksom alla går ju runt med lite närmare. Alla har premiärnärmare. Det är lite stelare och lite... Ja, det har varit massor av olika tillfällen. Det har varit väldigt jobbigt. Det var en gång som jag inte gjorde det också. Det var i Östersund. Det var mest bara olust. Alltså jag ville verkligen inte. Jag ville så... Och jag har aldrig känt så starkt att jag inte vill. Men det var väl någon panikångestvariant. Och jag kunde inte sätta fingret på vad det var för känsla, om jag mådde illa eller om jag var yr eller om jag var... Alltså det var liksom allt på samma gång. Och då kom jag Björn och bara, vad menar du, ska vi ställa gigget? Mm. Och så då sitter jag precis, alltså jag sitter nedanför scenkanten precis, eller liksom bakom... Det var bara en liten trappa upp för att göra det. Men jag kunde inte ta de stegen, så då fick han gå upp och bara... Och jag står precis bakom och hör honom så här. Mina damer och herrar, tyvärr är det så att Lars Winnerbäck har blivit sjuk. Han ville in i det sista göra det, men det går tyvärr inte. Det var bara en konstig stämning. Gud vad konstigt det var. Usch. Sett varenda vrå av Sveriges land. Jag har ärgat runt i logen och på grand. Jag har letat efter ro för min skakande hand. Efter dig, efter dig, efter dig. Nu måste jag fan börja tänka.
gatan där jag gömmer mig. Har hösten börjat tidigt, dör vindarna från slummen mellan grenar och blad. Har du vaknat efter kraschen, har du samlat dina saker. Är förtrollningen bruten när det är dags att ge sig av. En hinner ut i sanden för en drömmare från landet som varit mest i skymningens flammande brand. Ändå står han mitt i askan med ett litet barn i handen, vilsen som en flykting i sitt barndomsland. Farväl djupt där jag gör, jag måste läka mina sår. Här ser ni singlande snö, där jag spår om det går. Var fanns ingen undran, ingen lust och ingen skärpa. Var skatteskrapan skugga och ett svidande drag. Hur starkare än mörkret, var snabbare än ljuset. Vi var myten om oss själva, tjuvet är jag. Tillitsfull som du. Jag skulle pröva mina läppar mot någon annan om du lämnar mig nu. Det kändes bra. Det är så här, det är så jävla svårt att veta vad man, om man var där. För på ett sätt är man inte riktigt där, fast man är, för det är så omtumlande första gången. Men att se publiken, jag är, fan, jag är aldrig beredd på det riktigt. Alltså jag var ute och kollade när de tände upp här bakom, ja. Det såg svinhäftigt ut. Ja. Nej, jag vet, jo fan. Det känns faktiskt bra. Det känns på ett bra sätt. Det känns inte så här. Jag tycker att det här är så jävla roligt att göra och de verkar tycka att det är så roligt att komma och lyssna och då är det väl bra. Då är det som det ska. Alltså, sen kan man hålla på och älta hur bra det är för psyket och för ens självuppfattning och fan. Men ibland så tänker jag att det är väl ändå det är det här jag ska göra. Nu tänker jag så.
kände det igår på premiären att det är sådär, fan, det är en jävla konstig grej att hålla på med. Att ställa sig på scen för så mycket folk. Det går ju liksom inte att ta in. Alltså jag tänker på när man ska säga, ja, man ska ha en skjorta på sig, man ska välja kläder som vi pratade om igår. Jag ska köpa en skjorta. Jag kan känna mig snygg i en vanlig skjorta, ett par jeans ibland. Och så, men det finns liksom ingen skjorta som räcker för 8000 personer. Så snygg skjorta finns inte. Så då känner man att man är liksom, jag verkar inte axla riktigt så där mycket folk. Jag kan verkligen inte göra det. Jag tycker inte att jag är inte alls så där stor. Det har jag känt ganska länge nu, att så här, fan, det har sprungit iväg, det har sprungit förbi mig. I februari var det bottenfryst i Mälaren. Götgott, han var grå, kall av seklets värsta vinter. Det var tungt att gå. Stockholm verkar full av långa svarta labyrinter. Jag var virrig och trött, jag var sliten och nött. Allting runt omkring mig gick i ultrarapid. Och jag hade inga veckor, inga dagar. Bara en rör av en massa tid. Jag ville hitta en bra parol. Någonting att tro på, något som tog mig upp en bit över nå. Hon mötte mig med sitt leende. Hon sa, ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Båtarna låg inne vid stadskårens kaj. Jag var beredd att dra till Åbo, men hon räddade mig precis. Vad ska man göra ända fram till maj? Mörkret så tungt och alla människor är som is. Men hon tyngdes inte ner. Hon sa, vad spelar det för roll? Här, ta mig hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Låt dörren här öppet och vi slog oss ner i baren. Må hem efter veckor runt på resor. Jag lyssnar när hon sa, jag kanske stannar här ett tag. Vi kanske hittar något att bygga upp en vacker dag. Jag måste bara hitta en roll. Jag sa, ta min hand, jag följer det, vi ska åt samma håll. På alla ställen som var öppna den natten. Vi var konstnärer, vi var de bästa i sitt slag. Vi skulle ta oss långt för två. Hon sa, ändå står vi över februari, du och jag. Natten var så kall, vi höll hårt om världen. Så stängde de i Stockholm och människorna försvann. Vi hade lust i vår. Ta min hand, jag följer dig, vi ska samma. Jag ger mig själv till händerna som ger och inte rycker. Jag ställer mig till hjältarna som gör och inte tycker. Hon var allt, hon var sin. Hon var vackraste person jag hade träffat någonsin. Han blir kvar här med mig, blir kvar här med mig. Vi behöver ingenting, än vi kan starta på noll. Vi har ett rum några kvarter härifrån. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Härifrån. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Här är två. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Älskade Lasse. Ja, men precis. 34-35. Jag vill inte gilla småbarnspappan som spelar bredbent arenarock. Som inte vill ta slut, okej? Okay? Under hela konserten överraskar de längst fram Lasse. Och han skäms. Han skäms för att han är så älskad. Han säger, det första han säger, att han måste kolla om gylfen är öppen. Det är den inte och det spelar ingen roll. Det är liksom okay. Det är slaget i luften. Det var ju ett skämt, det var roligt. Mm. Nej men... Det går knappt att skriva om Lars Winnerbäck utan att det blir patetiskt. Det var en bra inledning, tycker jag. Ja.
Jag vet inte. Det står mycket i alla fall. Jesus. Lasse Liten har blivit stor, står det. De skriver. Jag kan inte... De skriver för mycket. Jag kan inte ta till mig. Det är skönt. Alltså jag har inte alltid tackat nej till alla intervjuer och sådär, men det har ju varit ganska många år som jag har gjort i alla fall. Och är det något som jag kan känna mig lite stolt över, så är det att det har gått väldigt bra utan hjälp från tv och tidningar. Det är lite barnsligt kanske att försöka sådär överbevisa på något sätt att de är... Ja, men det är väl skönt, alltså det är skönt att känna sig oberoende, tycker jag. När vi släppte sönder marken så vet jag att jag tänkte sådär att det här kommer bli ett litet steg tillbaka. Det gick så himla bra med singel, tyckte man då, alltså skivan innan. Och så kände jag att såhär, men då kan vi kanske kosta på oss att inte göra några intervjuer. Och det var verkligen så här, kan man göra det? Ja, det kan vi testa. Och då var jag också beredd på att då får vi ta ett kliv tillbaks. Inte sälja lika mycket, men vad fan. Det går säkert runt i alla fall. Och så, då var vi faktiskt, jag tror alla var förvånade. Inklusive management och skivbolag och alla. Var faktiskt lite förvånade att det gick så bra. Att den skivan på något sätt blev det stora breaket faktiskt. Det var där det verkligen började hända. Jag satt i någon sån här kommersiell radiokanal i Göteborg och skulle sitta och prata. De har aldrig spelat mina låtar och kommer aldrig spela mina låtar. Och jag kommer aldrig lyssna på den. Eller så, jag förstod verkligen inte varför jag satt där. Och det var många sådana här tillfällen som jag... Där jag inte förstod vad jag gjorde där. Jag inte tyckte att det gav någonting. Jag blir jättenervös när jag ska göra intervjuer. Eftersom jag gör det så sällan. Och nu, när gjorde jag sist? Ja, med Svensktoppen var jag ju häromdagen. Ja. Gjorde ett litet undantag. Det ska vara de rätta undantag. Då kände jag, fan vad dålig jag är på det här. Jag är verkligen... Ja, Carolina Norén heter hon, va? Och det är supertrevlig. Och det är jättekul. Och så har jag legat ett år på Svensktoppen. Och så, ja, vad kul. Vad mer kan jag säga? Hur kändes det att skriva låten? Ja, jag vet inte. Alltså det blir så här, det blir, jag kan inte det där. Jag har inget på lager. Ja. Nej, det var inget dåligt. Alltså, men det var liksom ingenting. Nej. Och sen, ja, tack så mycket. Hej, hej. Fan. Lagt kalla tunga vattnet som plockar ju gammal sten. Händerna klunk i den källan och det blir aldrig mer rent. Vi var ensammast i världen, den världen rymde inga fel. Vi letade upp de mörka molnen, vi var där blixten lyta ner. Jag ljög hela tiden för att vinet skulle kännas lite dyrare och smaka lite mer. När vi druckit av det dyraste som finns, det är inte lätt att svälja ner. Här är blås genom allen, hör av allt som du ska. Jag har en stor maskin i gången, har någon sagt vart vi ska. Vi satt här, tunnelbanan slutar eller börjar om man vill. Med ögon fulla av förväntan,
minns vad jag längtar till. Han minns vad vi ville landa. För jag har glömt gång på gång. Jag har letat efter orden till en avlägsen sång. En natt vi såg solen sjunka ner i horisonten, såg vi tydligt alla frågor på ett svar. Stora hjärtan kom i våran väg, nu kan vi räkna vad vi har. Här är blås genom hallen, här är allt som du ska. Ja, den stora maskinen går igång, har någon sagt vart vi ska. Här är blås genom hallen, här är allt som du ska. Ja, den stora maskinen går igång, har någon sagt vart vi ska. Tack. Jag kan ju inte påstå att jag har hymlat med min Linköpings härkomst. Det vet nog de flesta, vet att jag är därifrån, för jag har skrivit mycket om det. Fördelarna med att växa upp i Linköping tror jag var att det var ju lättare att sticka ut i en mindre stad. Det var inte så många som hade långt rött hår och spelade gitarr och sjöng sånger på svenska. Det var ju liksom bara jag. Så att det var ju ganska lätt att få en plats där. Jag hade alla olika tänkbara frisyrer och jackor och skor och färger. Och för att alltid vara liksom markera att jag inte är som ni. Sen kom jag till Stockholm och då fick jag plötsligt något enormt behov av att vara som folk, vara som alla andra. Det är ju en lite sådär, du ska inte tro att du är något stad, tror jag. Väldigt anonym också för att vara så stor. Det är inte liksom, det är inte många som har så mycket att säga om Linköping. Ja, jag har ju det. Uppenbarligen. Ja, men en sån här lagom stad på något sätt. Som är så välorganiserad och som har så många rondeller och som inte har några köer. Som har väl planterade nyponbuskar och radhusområden. Jag kände inte så mycket för stan när jag bodde där. Det är som att jag gav Linköping fingret hela min uppväxt nästan. Och så får jag ta emot kulturstipendium. Ja, det känns ju lite konstigt att vara någon slags ambassadör. Och så ska vi sitta där vid någon slags honnörsbord efter. Alltså det var ju egentligen, det lät ju bara på inbjudan, så blev jag väldigt fnissig. Sen när det, ja. Jo, men det var ju konstigt sammanhang. Jag är inte så van vid sådana där sammanhang alls. Ja, det finns en buss som heter Lars Winnerbäck. Och det är... Ja, Linköpings kommun skulle döpa alla sina bussar till olika Linköpingsprofiler. Så då fick jag en buss. Då har man absolut kommit någonstans. Så som himlen ser ut, en tisdag vid skolans kommunala korridorer, klockan 4 i oktober, strax innan det mörknar, och det luktar från bespisningen av halvhjärtad husmanskost. Löven ligger klistrade mot marken. Gråvita skyar, tandläkarväder, någon grävmaskin som sliter upp en cykelväg vid fotbollsplan. Och nyponbuskar, nyponbuskar, hela vägen nyponbuskar. Det ser jag när jag blundar, och någonstans där så blir den jag är nu.
Här ser gitarren i butiken, symbolen för att skolka, sagan om ett uppror, drömmen om en högröjd, ett sjörövarskepp som blåser rätt in i Los Angeles, och stjärnorna som glittrar, och ingen jävel når mig någonsin mer än en enda ambition, att få brudarna från Berga att skratta eller gråta och rymma över taken, bort från regelboken, stöveltrampet, tegelvägen, La Isla Bonita och de brandgula stolarna man staplar på varandra. Och parkeringshus byggdes, ett litet steg för människan, ett stort steg för betongen och den rotlösa känslan som ännu ett hinder på vägen mot den råa romantiken, och gitarr i butiken och flykten över taken. Alla klossar över ängen med små fönster och dörrar, det var slogans överallt från alla medelbeige firmor, och en skiva färg i centrum som ett hål genom kulissen, ut i verkligheten drömmen, ut i färgerna man bara ser på bio. Vi pillade band och blåste ringar, drog med handen genom jorden, fyllde naglarna med lera av valuta som vi skrapar, för någonstans under lagren av tätortstimotej bredde stora världen ut sig utan fartynder och konsum, kort och nypon. Och vi satte båtarna i bäcken och såg dem flyta in i tunneln, kanske vidare mot Vättern och kanalen ut i Nordsjön, över vågorna mot Irland, ut på havet och sen blåsa iväg och aldrig komma tillbaka mer till bäcken där det börjar. Jag förstår inte den här. Helg. Vadå helgfri lördag? Men det är inte lördag. Nej, det är inte. Timma 01. Minut 00. Fast du, klockan är 23.45. Okej. Okay. Nästa går 00.30. Eller så är det den vi ska åka med. Ja. Går det? Ska vi åka med den, Erik? Men du, vad fan är du? När åker vi in imorgon? Och för vilka pengar? Shit, ja. Jag blir så trött. Inte. Ja, jag var lite cool där. Jag bara... Går du gå in? Hej, det är Sandra. Tack. Hej. Vi står utanför din port. Åt vilket håll? Okej, okay, svart bricka mot svart bricka. Jaha. Ja, men det var ju high tech. Jag känner mig välkomnad i Stockholm. Ja, men det är speciellt. Jag bor precis här borta liksom. Så börjat turnén så har det alltid varit så här, hur känns det med Stockholm, hur ska det bli? Och nu när det börjat närma sig service, så har det blir det övermorgon, hur känns det imorgon, hur känns det idag och så där. Så, som att det här är det viktigaste på något sätt, men det är ju, ja, det är den största. Men jag menar, man vill ju inte göra bort sig inför 5000 heller, för det är inte, alltså. Jag tycker att det är lite påfrestande att vara, att man ska göra det varje dag. Och det känns alltid som hur fan ska det här gå och sådär. Så hur fan ska det här gå? Så är det jävla mycket folk. Alltså jag vet att i början någonstans 97-98 där kanske det var, då hade jag lite så här kris och kände så här, är det verkligen värt det?
För jag var så jävla nervös. Jag mådde så dåligt. Jag kunde inte äta de dagar jag skulle spela. Och jag tyckte sådär att belöningen är visserligen stor. Det är en väldigt tillfredsställelse när man är klar med spelning. Men fan om den är så stor som det är liksom... Så att det är värt det. Jag vet inte hur det blev bättre, men det blev bättre. Det var väl genom att bara hålla på. För jag fortsatte ju i alla fall, fast jag tyckte att det var pest att stå på scen. Drivkraften är så stark i alla fall, fast man inte ens tycker det är roligt. Så måste man för den där bekräftelsebehovet eller vad det kan vara. Men det är också lite så dagsform. Ibland är det skitjobbigt och ibland är det skitbra. Fan, vilken konstig grej. Som virvlar i stan. Vi är de som du hatar en söndag på dagen. Vi är de som kan skratta åt allt som är svart. Vi är de som har hjärtan av ädel titan. Vi är änglar med blickarna högt i det blå. Vi är de som förlorar men jublar ändå. Vi är de som kan skratta åt allt med varann. Vi är de som kan gråta när ingen ser på. Vi är gårdagens kärlek och stora i orden. Vi vaknar med skräck och panik under borden. Vi är de som vill ha allt. Pojkarna som lovar tusenfalt. Vi styr av gammalt grål, men vi har skuggorna bakom oss trots allt. Som knaket i fogen. Vi är rastlösa själar som irrar i skogen. Vi är de som är kungar om natten på krogen. Vi är de som vill ha allt. Pojkarna som lovar tusenfalt. Och vi har solen i ögonen och spillmjölk överallt. Är det sticker av gammal jobb man vill ha. Skogarna bakom oss trots allt. Ja, vi har solen i ögonen och spillmjölk överallt. Här är skickor av gammal jobben, det är jag. Skogorna bakom oss trots allt. Här är solen i ögonen och spinnjölk överallt. Här är skickor av gammal jobben, det är jag. Skogorna bakom oss trots allt.
jag vet inte. Det, eller alltså, det här är ju vår sommar, men jag vet ingen annan människa än vi tre som gör detta. Något fel i huvudet borde man ju ha, men... Alltså grejen är ju den att det är lika roligt varje gång. Det är lika bra varje gång och vi är lika pepp varje gång. Sander, vi måste gå nu. Varför? Därför att de sa att vi inte fick vara snabbt kvar här, så då får vi gå någon annanstans. Framgång är ju jättesvårt att hantera, tror jag. Det är ju roligt när det händer och det är mycket som jag har mått bra av och känt åtminstone så här kortare liksom, tillfredsställelse av att stå på scen till exempel. Det är ju jättekul. Men i det långa loppet så är det faktiskt, det är svårt att hantera. Ja, det är, fan, det är konstigt för jag står ju väldigt mycket i centrum också och behöver göra det. Så att någon, ja, det är, jag vet inte vad det är. Alltså, det är väl helt enkelt, jag står mitt i rampljuset och tycker att jag inte riktigt är värdig. Så är det väl. Om man ska säga det kortfattat. Jag tror jag är ganska typisk 70-talsbarn. Det ska vara rättvist och det ska... Och man ska inte ta något från någon annan. Man ska... Ja, lite sådär att man inte ska vara för mer. Det tror jag har... Jag vet inte hur mycket från mina föräldrar, men... Men jag vet mycket från mina kompisar också. Att vi var ett sånt gäng på något sätt där vi... Ja, vi var så otroligt rädda för att vara för mer på något sätt. Vi skulle aldrig spela riktigt så länge som det var, som vi hade blivit tillfrågade. Utan vi gör lite kortare för att det, annars blir folk så trötta. Och det är förmodligen ingen som vill höra oss. Så det var, alltså det var bara sådär hela tiden. Och det är då faktiskt mycket, jag kommer mycket från det. Jag vet inte. Jag känner så i hela kroppen också. Vad fan. Det är klart man inte... ska vara för mer. Stan och snackkväll i augusti när sommaren gått bort. Det var länge sedan jag borde ringt, men hon ringa nu känns lite fånigt och kort. Jag är i Oslo med ditt ex, men det är inget mellan oss. Vi bara lallar runt på Karl Johan. Jag behövde komma loss. Här färgas molnen i skymningen så stort. Lite mer grann då det ser inte ut som den här natten när lådan brann. Och nu minns. Nej, det var länge sedan. Nej, det var illa, men jag inte sa någonting bra. Men i alla fall nära mig. Har du hittat hem? Nej, jag har hört att du har skaffat en lägenhet nu. Stadga dig och det är jag du bara på rummen. Ja, det är så mycket som man borde klara att ta det här laget och bestämt. Och jag är i samma skärm och raggar hem klockan fem. Det är inte lika inspirerat än som 1995. Och nu minns jag. Här är en vimmel som ett träd. Och jag förlorar som jag. Brammarna och vindarna hjälps åt. Och så fort man tittar neråt så brann de mitt åt. Och sjunger vart jorden har ändå vägen.
tog elden med. Jag har aldrig varit i Berlin förut, första gången. Jag tror att det här är min stad. Så nu ska jag vara här ett par dagar och skriva lite. De senaste åren har jag varit i mycket och rest när jag skrivit just. Det började med lite Köpenhamn, Oslo och sådär. Sen har jag varit i Riga väldigt mycket efter förra skivan. Jag har alltid tyckt att det kan vara rätt. Alltså jag tycker om ganska mycket ensamhet. Att låta det få ta lite dagar, tid, bara vara själv. Ja, så går jag mest runt och går. Eller käkar mycket på rummet också. Så där. Jag ser kanske inte så himla mycket av stan igen. Vi får se om Berlin gör succé i mitt huvud. Då får jag väl åka hit lite fler gånger då. Kanske göra en Berlin-skiva. Jag har skrivit låtar sen jag kom på att man kan göra det. När jag kanske var 7-8 år. Det har pågått sedan dess. Jag skriver faktiskt nästan alltid till en person. Tror jag. Jag har någon i huvudet. Det behöver inte vara den som liksom låten handlar om egentligen, utan det kan vara någon annan. Men det är en som ska höra den där låten och förstå den. Det kan vara kompisar och det har varit... Ja. Det har alltid känts som att det går väldigt trögt att skriva. Sen i efterhand kan jag ju se att jag har blivit några låtar, men jag tycker aldrig att det är... Jag tycker aldrig att jag har någon större flyt egentligen, eller sådär inspiration. Och jag har aldrig skrivit särskilt mycket. Jag har använt allt jag har skrivit. Jag har liksom inte överblivna låtar och sådär, utan... Jag är väl ganska selektiv redan när jag sitter och skriver, antar jag. Jag skriver inte ner. Jag skissar inte så mycket. Därför kan jag sitta väldigt länge med tom papper. Och det är jävligt tråkigt egentligen. Jag har ganska många så här korta snuttar om man tittar. Och så... Som inte blir något som stannar där. Jag tycker att skriva låtar är lite grann... Det är att unna sig och få frossa lite i svartsjuka och missomsamhet och allt möjligt. För att man har de känslorna. Jag kan ju inte påstå att saker och ting blir lättare för att jag skriver om det. Men det känns lite lättare på något sätt. Alltså just med det gensvaret som jag får så fattar jag. Ja, om det är så att folk känner igen sig så är jag ju inte så ensam helt enkelt. Jag ska inte säga att jag längtar hem, men det är ändå någon slags hemlängtan som jag
eftersträvar, tror jag i alla fall. När jag skriver. Bilden av hemma blir liksom tydligare när man är borta. Alltså här inne är min hemmaplan egentligen. Fast det vill jag inte säga, för då kanske massa folk kommer hit. Ja, usch, det vill jag inte. Nej, men det är skönt att ha något ställe där det är lugnt. Jag har blivit bättre på det där med att känna, att bara igenkänna och så. Alltså jag hade att förhålla mig till det, tror jag. För att det var... ja, jag har varit väldigt besvärad av det. Jag var på helspänn hela tiden på något sätt. Ett tag så tyckte jag att det var jobbigt att gå och handla, för jag tänkte att... Alltså, ja, jag vet inte, jag bara blir paranoid på något sätt. Men det har faktiskt gått över, det är lite bättre nu. Efter all terapi som jag har gått igenom så har jag kommit ut på andra sidan. Ja, jag går jättemycket terapi. 4 timmar i veckan i 3 år. Ja, för att bli... Nej, för att jag tyckte om det när jag började. Och så har det bara blivit... Att jag har fortsatt. Och det har ju gett mig... Alltså, jag tycker att det har varit givande. Och åtminstone i perioder har det varit väldigt bra.
Det har gett mig en lite en lite distans till, ja, till det mesta. Alltså det har gjort mig lite gladare helt enkelt, tror jag. Inte så himla upptagen av till exempel att vara igenkänd eller av, utan ja, ta det för vad det är och kanske till och med njuta lite av det ibland, tror jag. Jag vet inte, jag har trott att det är något negativt med att vara igenkänd som grej. Sen, det behöver ju faktiskt inte vara. Det kan ju vara, det behöver ju varken vara positivt eller negativt. Det kan ju bara vara, det är bara att vara igenkänd. Sen vad folk tycker och tänker, det är en annan sak. Men ja, jag vet inte. Folk kanske inte behöver, kanske inte har så himla mycket åsikter som man tror. Har ni det bra? Jag vet inte riktigt om jag ska kalla er för Västerås eller Eskilstuna. Så jag kommer att säga Strömsholm ikväll. Så här är det, kära vänner på Strömsholm. Ni ser väldigt fina och många ut härifrån. Enormt. Ni är väldigt välkomna hit. Jag måste säga att jag är väldigt rörd och tacksam över att ni har kommit hit. Att ni står här, att ni lyssnar och allting. Det betyder väldigt mycket. Jag kan verka lite tjur ibland kanske, så jag kanske glömmer säga sådana här saker, men nu vet ni ju. Tack så mycket. I heard you said I'm talking, now you're cold.
resans sista anhalt, Linköping, coming up. Jag tycker att det här har varit en väldigt skön sommar på det sättet, för jag har faktiskt haft en liten distans till den, så det har varit så himla mycket roligare att spela. När inte, alltså det är på liv och död på ett sätt, men det är också, ja, fan, det är bara att gå upp och göra det. Jag hade aldrig sett Lasse live innan vi var ute på den här turnén. Liksom. Jag förstår att det är så många som går hit. Och det är verkligen folk som är... Det är liksom, det är allt från de här unga tjejerna som är 15 år och står längst fram och sjunger på varenda text. Liksom. Mm. Och sen är det Gunnar 82. Jag kommer förmodligen börja gråta när jag kör duetten ikväll. Nu börjar jag gråta nu. Men det har varit skitkul att spela den här sommaren verkligen. Alltså, det har varit fantastiskt. Man vill liksom inte att den här sommaren ska ta slut på något sätt. Folk tror ju inte att man kan ha så roligt när man ser en konsert man redan har sett liksom 10 gånger. Och man kan numret utan till. Men han berör ju lika mycket varje gång han sjunger. På något sätt så tror jag de flesta har varit där han befann sig när han skrev låtarna. För jag lyssnar på honom tillsammans med min mamma. Och det är ju ingen annan artist som både hon och jag skulle liksom kunna tänka sig gå på tillsammans. Jag har väl egentligen inte varit hemma någonting förutom efter Huskvarna då jag fick åka hem. Till min mamma som är sjuk. Pappa ringde då i Huskvarna och berättade att hon kommer aldrig bli frisk. Så jag åkte hem för att träffa henne några dagar. Att liksom förlora den som står mig närmast i livet. Det kommer bli tufft, men kommer nog greja det, tror jag. Och sen så ser jag liksom bara som ett år kvar i Trollhättan och sen sticker jag. Det finns liksom ingenting som håller mig kvar. Jag skulle vakna mitt i natten och gå upp och ta en lång promenad. Jag skulle låta blicken möta andra ögon i en främmande stad. Jag skulle inte ha så bråttom med att träffa någon ny. Jag har rätt mycket med mig själv precis som du. Jag skulle andas i det tomrum som blir över om du lämnar mig nu. Jag skulle sitta på ett tåg mot Paris och låta Stockholm vara. Jag skulle få den tiden över för mig själv som jag har sagt att jag vill ha. Jag skulle unna mig och drömma 100 mil genom Europa om en främling lika tillitsfull som du. Jag skulle pröva mina läppar mot någon annan om du lämnar mig nu. Jag skulle kunna leva utan den där blicken som får mig ur balans. Jag skulle sakna
som vi har när vi till slut har blivit sams. Jag kanske skulle söka upp kontakter som jag tappat, som jag varit med förut någonstans. Jag antar det finns någon du skulle ringa om jag. Kanske skulle leta upp någon yngre som en fjäder i hatten. Det skulle bli för tomt om ingen fanns där som värmde mig i natten. Men jag skulle aldrig ha tålamod nog att bli förstådd. Ingen känner mig så väl som du. Jag skulle fastna i min ensamhet igen om du lämnar mig igen. Underbara Miss Li. Expressen var på sista spelningen vi gjorde i Linköping. För de skulle ha så tre röster om Lasse. Då hade de pratat med Linda när Miss Li. Och så sa hon att han har någonting över ögonen som säger att jag inte är värd det här. Men det är han. Det var då kanske jag. Då började jag nästan gråta. Det var så fint. Hur ska jag gå hem när allt är så här? Jag vet att du kommer att se på mig så där. Och säga, vad har du gjort ikväll? Och vad har du bestämt? Du sa du behövde tid. Du hade tid. Du frågar älskar om dig ikväll. Du svarar de älskar mig bara nu. Den enda som verkligen älskar mig är du. Du frågar tog du dem i storm ikväll. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men mina fingrar säger jag Strömsång första gången. Det var ett jävla segertåg. Det har varit rätt så tomt här. Och det är verkligen skönt att se dig. Du säger jag kan bära väskan. Ge den till mig. Och du betalar tack. Och jag kan bara hänga med. Och jag tittar ut i mörkret och drar något skämt. Ett skämt om hur allt är. Kära vänner på Strömsholm, ärligt talat, hur ska jag gå hem när allt är så här? Jag vet att du kommer att se på mig så där. Och säga, vad har du gjort ikväll? Och vad har du bestämt? Du sa du behövde tid och du hade tid. Ja, du hade tid. Ja, du hade tid. Ja, du hade tid.
la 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 Tack snälla ni. Tusen tack. Ni är världsbäst. Tack snälla.